Nu är vi framme i Madrid. Hur har resan varit? Resan har gått bra. Det var inga problem på flyget. Det var ganska högljutt på flyget, men det är väl så det ska vara när de börjar lära känna varandra. Det blir ju inte så mycket mer ikväll för klockan är mycket, men vad händer imorgon? Ja, imorgon så kommer de först äta frukost tillsammans här på morgonen och sen så är det första träningspasset. Efter är det lunch och sen så är det dags för träning igen och dagen avslutas med att vi åker och tittar på Real Madrid när de spelar. Hur har resan varit? Det har varit bra. Man blir ganska trött efter resa. Morgondagen har ni fått schema för. Vad händer? Ja, vi ska väl upp och äta frukost, sen träna två pass och sen ska vi se matchen då sen. Så det blir spännande? Ja, jätte. Är det höjdpunkten på resan tycker du? Jo, det är ju det en av dem. Vad tycker du mer ska bli riktigt spännande? Att spela matcher och träna, vara på alla anläggningar. Matcher mot vem? Skåne, eller Stockholm och Real Madrid då. Och det andra laget. Vad tror du kommer gå? Vi kommer ju vinna med Stockholm. Och sen så vet jag inte mot spanjorerna. Men det är klart att det blir vinst. Andra dagen i Madrid, vad händer idag? Idag hade vi första träningspasset här nu. Så att vi har kört på City och fotboll som är spanska fotbollsförbundets träningsanläggning som är helt fantastisk. Så vi har tränat nu här en och en halv timme och sen är det lite lunch och sen ska vi träna på eftermiddagen igen. Ikväll ska vi åka och se Real Madrid mot Atletico Bilbao då. Så det blir en väldans lång dag så att det gäller att de är koncentrerade och håller ordning på sina grejer. Många av de här spelarna har ju aldrig tränat med kurvor. Tycker du att de hänger med ändå? Ja, jag tycker det funkar bra, men många av dem är ju skickliga så att, men jag tycker det går bra. Det är, men vi syns att de inte har gjort det också. Samtidigt, är detta en uppladdning inför matcherna mot de spanska lagen? Ja, det är det. Och vi kommer även spela imorgon mot internmatchen mot Stockholm och Skåne mot varandra. Så att, men jag ser framförallt att det är en uppladdning inför matcherna mot spanjorerna då. Och jag tror vi kanske måste vara ödmjuka inför uppgiften för att förra året så var ju de otroligt skickliga med bollen alltså. Och jag tror de kommer säkert vara likadant i år så att vi har en hel del att lära oss där. Andra dagen i Madrid, hur känns det? Det känns bra. Det är jätteroligt. Så. Vad har ni fått göra? Igår när vi kom ner så fick vi komma in på våra hotellrum och sen så åt vi. Och sen skulle vi sova och sen så idag så var det direkt till träningen. Sen ska vi åka och äta lunch, sen ska vi träna en gång till och sen ska vi åka och kolla på Real Madrid. Vad blir det roligaste idag tror du? Jag tror det blir att kolla på Real Madrid faktiskt. Det är jättekul, spännande. Det är annorlunda. Och vädret är? Det är soligt och varmt. Tycker du om anläggningen? Den är rätt stor. Och det, ja. Hur känns det att spela på samma gräs som spanska landslaget då? Det känns bra. Det är roligt. Hur känns det att vara i Spanien? Det är jättebra. Vad är det som känns bra? Allting. Det är bara skönt att vara här. Vad är det som du hade tänkt dig? Ja, ungefär. Vad gör ni här nu? Vi bara tar lugnt och har roligt och tränar. Efter en sen natt igår med Real Madrids La Liga-match är det idag dags för en och en av resans höjdpunkter. Matcherna mellan Skåne och Stockholm. Att få mot Stockholm, är ni nöjda? Ja, ja. Helt okej. Vem gjorde målen? Jag.
Det ble litt av en rysarmatch. Varför det? Vi ledde först med 2-1, sen så i typ den sista minuten så gjorde de mål. Är det någonting som ni skulle kunna ha gjort bättre? Nej, jag tyckte jag gjorde så gott jag kunde. Ja, jag är nöjd. Vi fick inte igång vårt spel riktigt som vi ville. Stockholm-tjejerna var duktiga och hade väl lite mer av spelet. Men våra skånska tjejer kom in ganska bra i matchen, tycker jag, framförallt i en halvlek. Och det var nära att vi kunde vinna, men det var väl rättvist med 2-2. Ja, det gick ju lite vågvis. Jag sa att du peppade dem en hel del i halvlek då. Ja, vi försöker ligga på dem så att de är aktiva och tar för sig nu när de har chansen att spela dessa matcherna. Så det är bara därför. Är det speciellt ni behöver träna på inför matcherna mot de spanska lagen, tycker du? Nej, inte något speciellt vi behöver träna på. Kanske att vi vågar lite mer, att vi håller i bollen istället för att slå fram den så fort vi har en chans. Lite mer tålamod och hitta ut med bollen på kanterna, komma runt istället för att bara slänga iväg bollarna, och som vi gjorde lite för ofta. Men tjejerna ska vara väldigt nöjda allihopa. Det var första gången de spelade tillsammans, så det är inte så konstigt att inte allt funkar perfekt. Så med tanke på de förutsättningarna så är det otroligt bra gjort. Stockholmarna hade många målchanser, men Skåne hade fler. Trots det förlorade Skåne matchen med 2-0. Hade vi gjort mål. En stolpe där i ribban. Ett bra skott som deras målvakt hade en bra räddning på. Nu väntar vi möte med de spanska lagen. Hur tror du att det kommer gå där? Det går nog bra om vi har med på målchanser i alla fall. Sen vet jag inte. Real är säkert bra, men jag vet ingenting om det andra laget. Vad tycker du själv? Är det något speciellt ni behöver bli vassare på? Jag tror passningsspelet borde bli lite bättre. Och rörelsen. För det var inte så mycket, alltså måste ha mer än ett passningsalternativ. På, där kan vi inte stå och vänta. Då måste vi köra på när de kommer upp i mil. Ikke, så passivt, bara köra på. Okay? Vi gör det nu att Ludvig och Emil byter plats. Så Emil ligger helt på toppen och Ludvig lite bakom. Så vi spelar bollen snabbt. Tänk på att växla emellan och spela korta bolle och lange bolle. Växla lite emellan det. Okay? När vi har spelat lite kort, så slår en lang bolle. Så skapar vi plats. Vad var det som ni gjorde bättre än Skåne? Jag vet inte om det var någonting vi gjorde bättre. Vi kanske gjorde mål på våra chanser. De hade ju en i stolpen, en i ribban. Och så hade vi gjort Stockholmsmålvakten en riktigt bra räddning också. Så att det kunde ha gått åt bägge hållen. Idag var det vi som gjorde målen. Var det en bra match? Det tycker jag. Jag tycker det var en bra match. Många bra individuellt bra prestationer och de vågar och så här. Och jag tycker det var riktigt bra. Båda gått för de två matcherna som vi ska spela mot spanjorerna. Så att nu känner de här lite mer och vi ser också vad de kan bli bättre på. Detta är första gången som de spelar tillsammans som ett lag. Är det någonting de behöver träna på? Jo, men det blir ju så här. Oftast kanske många spelar på samma position och så här, men nu liksom så vet man vem som ska spela var och sånt där. Så att det finns saker man kan förändra. Så matcherna mot Spanien? De hoppas jag kommer sluta med segrar för alla de svenska eller Sanktan-lagarna. Idag är det fjärde dagen på Sankta Asos resa till Madrid. Vi är just nu på Valdebebas för att träna precis som stjärnorna.
Today we're training at Valdebebas, which is Real Madrid's training complex. They moved from outside the city out to Valdebebas 2 years ago. Many training fields, AstroTurf, Kunstgras and real grass. And the first team are training today just a couple of hundred meters away before they fly to Amsterdam to play Ajax in the Champions League tomorrow. This is quite exclusive that they let other teams in to this complex. Yeah, we have a good relationship with Adidas and of course Real Madrid for many years. So when we wanted to do this with Sankt-An Express and Kvelds-Posten, they were happy to lend us their training pitch. So we're very happy and thank them a lot. Det är stort och väldigt fint. Och det är bra planer. Vad har varit det bästa hittills på resan? Att möta Stockholm. Trots att ni inte vann. Ja, men vi var ju så nära. De gjorde mål de sista sekunderna. När det typ var 30 sekunder kvar. Det var första matchen som ni spelade tillsammans som ett lag. Hur kändes det? Det kändes bra. Vi samarbetade bra. Det är kul att veta att alla de bra spelarna har spelat här med. Kan du berätta lite hur det ser ut? Ja, det är grönt. Sen en läktare och så är det konstgräs. Vad har varit det bästa med resan hittills? Jag tycker matchen har varit det bästa. Mot Real Madrid och Atletico Bilbao. Sen har det varit kul att träna och sånt med. Matchen igår var rolig, men även träningarna och skoj med andra kompisar som man känner. Att kolla på Real Madrid. Vad händer i eftermiddag? Vi ska gå en rundtur på Real Madrids arena. Tror du stjärnor har tränat på samma gräs som du står på? Ja, det tror jag. Och spottat på samma gräs. Ja. Vad tycker du har varit det bästa med resan hittills? Alltså allting har varit jättebra. Jag kan inte välja ut en sak för allting har varit helt fantastiskt. Idag är vi inne på femte dagen på Sankt-An Austers resa till Madrid. Här tränar de skånska killarna inför mötet med Maja Honda. Match ikväll, är ni redo? Ja då, vi har laddat upp. Hur har ni laddat? Käkat bra mat, snackat taktik. Är det någon speciell taktik ni kommer att ha ikväll? Springa ut på alla ytor och hålla tätt där bak och ha bra passningsspel. Ha kul. Och resultatet kommer bli? Vi kommer vinna. Sista träningen innan matchdags. Ja, stämmer bra det. Ikväll ska vi spela både pojkar och flickor. Då. Och Skånepojkarna kommer spela mot ett lokalt Madridlag här då. Som ska ha bra. Så det blir säkert tufft. Och även Skånetjejerna skulle spela mot Raja i Vallecano tror jag heter. Tycker du att de är redo? Det hoppas jag att de är. Nu är det upp till dem att vara på tån här och vi försöker göra så gott vi kan. Då. Men jag tycker det ser bra ut. Vi var bra att spela den internmatchen som vi gjorde sist. Då, för att det gav en hel del svar och jag tror alla varit lite mer säkra på sina positioner. Och alla känner sig mer säkra på sig själv. Mer förtroende. Är det något speciellt ni filar på nu sista träningen? Nej, vi har ju jobbat mycket med liksom att vara skickliga individuellt. Både när vi gäller passning och mottagning men även då en mot en. Då. Och sen nu försöker vi spela och försöka få komma rätt i positioner och sånt där. Så att nu är det upp till spelarna. Så det kommer bli kul. Är det något speciellt som ni har tränat på här? Teknik, mottagning, passning. Första touchen. Kommer ni att slå dem? Ja, jag tror jag. Hur har ni laddat? Vi har vilat och tränat mycket och så. Är det något speciellt som ni tränar på här på sista träningen? Teknik, mottagning, 1-1, 2-2. Jag tror det kommer gå jättebra. Vi har ett bra lag här och det kommer gå bra. Tjejernas match mot spanska Rayo Vallecanos gick som en dans.
När Sankten Alstars töser fick fart hängde inte de flera år äldre spanskorna med i svängarna. The girls are between 16 and 20 years old. And well, it's been a pleasure to have this match against the Swedish team. I have seen that you had very good skills for the possession of the ball. And because we are used to play very aggressive, always going forward just to have the ball in the other field. So we can learn about this match that we need to have the possession of the ball. Det är ju Royal Vallecanos U21-lag som ni precis slog. Ja, det var stort. Blev lite chockade när ni såg hur stora de var? Ja, lite. Men sen så vände vi oss vid tanken och fokuserade på matchen. De spelade bra, men vi var snabbare och mer tekniska. Så jag tror vi vann på det. Hur ska ni fira segern? Med en god kvällsmat. Vi mötte Atletico Madrids 96-år idag. De var duktiga. Det var en tuff match för tjejerna som hade en mycket tuff match i benen från igår. Vi kämpade fantastiskt bra. Tjejerna gav allt för en vinst och lyckades till sist och klarade oss. Två segrar mot spanskorna. Ja, men det är otroligt kul. Och även om spelet är det viktiga så är det såklart roligt för tjejerna att få med sig vinster hem. Och det såg man ju när de efter matchen hoppar i en ring och visar sin glädje. Så det var kul. Om vi sammanfattar insatsen så är jag och Jeppe som har tagit hand om tjejerna väldigt nöjda. De har i alla läger försökt spela på ett sätt där vi vårdar bollen och vågar göra grejer. Vad spelar du för position? Höger, mitt och forward. Så du fick variera lite? Ja. Vilken position gillar du mest att spela? Höger mitt. Och målen, vem satte dem? Jag satte två och Maritza ett. Jag kände mig glad för det var mina första mål här. Vi vann med 3-2. Vi hade väl bra flyt och bra passningar och sånt. Det var rätt så halkigt. Det ser ut som att de pressade på ganska mycket. Ja, hon backen där. Hon var rätt så hård. Hon visste väl att det skulle komma någonting. Jag gjorde ett mål och Tilda två. Hur gick det till? Jag fick en passning av Linnea och kom på kanten, högerkanten och sprang själv, jag och målvakten. Så passade jag den mot stolpen. We'll be right back.
sakna mest? Jag kommer sakna jättemycket. Allt vi har gjort här. Alla coola saker. Och höjdpunkterna är? Matchen, när vi mötte Madrid och ja, lite så. Det har varit kul och man har lärt sig mycket nya övningar och fått se en ny del av världen. Höjdpunkterna? Real Madrid A-lagsmatch. För att du tränat på Real Madrids anläggning och sen träffa alla nya kompisar. Vad kommer du sakna mest? Ja, det är väl mest att man alltså typ gå upp varje dag sen att man ska veta att man ska ut och spela istället för att gå till skolan. Det är det som kommer sakna mest. Vad tycker du har varit det bästa på resan? Alla kompisar, de är ju så snälla, så underbara. Jag vet inte. Allt har varit jättekul. Men matchen har varit roligast. Vad tror du att du kommer sakna när du kommer hem? Vädret. Och nej. Hotellet. Att få spela fotboll och vara på Bernabeu. När du kommer hem, vad tror du att du kommer sakna mest? Ja, men kan vara laget.